Hade du en stressig jul? Ja, jag tog musten ur mig. Du, tomten mådde inte så bra. Nej, han säkert visste ihop. Vi är nu hos Boba och håller på att spela in vår radioklam för Mix Megapol. Jävligt spännande. Kommer bli kul som fan. Åh, jävla sumpe. 21 sekunder, vi måste kapa det lite. Ronny, men Ronny, Ronny. Ja, Ronny. Åh, Ronny. Det där var 22 sekunder. Oj. När du kör... Ja, det var det jag tänkte. Jag tänkte. Man får inte med det här, typ. Ja, men gör inte så. Var lite snabbare attacken mot varandra. Gärna. 20,8. Och då kapar vi... Ja, ja. Mm. Jävla typ. Jävla så dryg, alltså. Fan, det är W, det måste du komma. Du är liksom... Eklan. Ja, ja. Oh. Vad ska vi ha i våra radioreklam? Underbara skidbackar för hela familjen, Väsabergen. Fredrik, vi säljer skipass för 100 spänn. 100 spänn? Okej, okay, men 170 för vuxna. Ja, men då ingår tubing. Ronny... All info finns på vår hemsida vasabergen.se. Med W? Ja, ja! Vasabergen.se. Med W! Att gärna. That's a key for this moment! Var det kul på föräldragruppen? Ja, vi papper hade ju ganska skoj. Nej, nu kastar jag in handduken.